Tjena! Hoppas att du har fått bra med er. Idag hänger vi här och det är torsdag när jag spelar in video. Fredag på morgonen nu när ni ser den. Så att vi jobbar snabbt här på kanalen. Alltså. Det är värt det. Vissa dagar, typ som idag, kommer jag få sitta lite längre på kontoret och redigera och sånt för att få upp videon redan till imorgon. Men det är så nice att få upp såna här videos typ dagen efter de kommer. Så att inte ni behöver sitta så här i 3 veckor senare så släpps videon. Det känns inte så nice. Det ska vara färskt. Och det är fett färskt. För idag så är det som sagt torsdag. Och det betyder att det är weekly challenges som släppts. Och det är enklare möjligt att låsa upp den här prisoner outfit snubben. Alltså. Han som suttit fast nedlåst i Ice Kings källare. Och det finns fett mycket teori om den här gubben. Jag tror personligen själv han kommer spela en stor roll. Och det är för att när man uppgraderar honom så ser han typ ut som Fire King. Okej? Okay? Så att Ice King, Fire King, varför var han nedsmält i ett frysblock? Nu är han liksom fri, så att jag tror det kommer en stor del med säsong 8 att göra. Jag har ingen aning vad det kommer handla om, men vi får helt enkelt vänta och se. Vi har ju de här drakäggen också och typ, jag vet inte, eldsnubben kanske du kan tända eld på dem och typ så här få dem att väckas liv. Jag har ingen aning, det är bara det som händer. Men vi ska köra lite med den här, det heter det. Prisoner som heter. Prisoner, så heter de. Ska köra med honom. Dra lite feta games. Men innan det så vill jag tacka Alva. Hon är fett gullig och använt kod L22 i itemshoppen. Ifall ni också gör det så droppa jättegärna en bild till mig på typ så sociala medier så kan ni få en shoutout i nästa video. Men verkligen, Alva, fett gulligt. Och sen också idag så lirar vi med Eddie. Några av er kanske känner igen Eddie. Han bor här i Avesta i stan alltså. Och han var med i senaste EPA-videon jag gjorde på min vloggkanal. Så att han spelar också Fortnite. Vi har kört Fortnite. Eddie körde matcher i Fortnite typ ett år sedan. Och då vann vi typ 4 på raken. Så att jag menar, han är riktigt grym. Det är skitkul att lira med också. Mannen! Ja? Jag fick gubben! Fick du? Jag fick gubben alltså. Vad nice, jag visste inte. Jag fattar inte vad som hände alltså. För jag borde inte fått honom än, men jag fick han alltså. Jäklar vad cool han är. Let's go mannen. I give you melody, big man. Min gubbe är barfota alltså. Åh, helvete. Moral. Åh, helvete. Jag såg hans tår alltså. Åh, helvete. Det ser skitkonstigt ut. Var landar du då? Jag landar här. Jag landar på Ica Maxi. Det är inga som drar husen. Men hör du typ 30 grabbar här och så alltså. Jag dödade alla mig. Fick en kille här. Jag har en kille här på mig alltså. Jag kommer till det. Vi har för mycket fight alltså. Vi får ta sista. Han gittar alltså, han lägger den. Han gör det. Ja. Det är ju skönt ju. Bara ta sista så kommer jag. Kom med en rift. Han är låg. Jag kommer, åh jäklar vad du är långt borta alltså. Jag vet. Jag vet. Ja, jag som har heavy sniper till alltså. Ja, jag har en heavy shotgun. Oh, den är nice. Jag måste lägga dickshield, annars kommer jag dö. Ja, jag kommer göra minisköld också. Jag springer till det bara. Det är jättemycket man får skär. Jag tror jag får lägga ut snögubbar så kan jag sätta mig bredvid. Kommer du med? Bara fick jag en kille här. Nej, jag kommer inte det. Ja, skynda alltså, för jag har en grabb som kommer. Åh, jag fick en. Alltså du, jag är sjuk i huvudet alltså, jag vet inte om jag lever. Ska jag ta kista här då? Nej, kom till mig mannen. Jag kommer. Tror jag är grabbar som kommer. Ja, då är jag. Fuck på taket. Japp, de överallt. Jag försöker hoppa ut. Jag kommer. Jag försöker på mig. Du, de här attackerar ju direkt. Japp. Jag låser mig. Jag har 5 bandage. Jag har problem med mig så. Jag fick han. Du är nere. Ena killen här. Fick de båda. Alltså är du snygg eller? Jag är fett snygg mannen. Och så har jag chug mannen. Va? Ah! Oh
Alltså jäkla, alltså vet du hur jag slaktat eller alltså. 6 kills, nice. Jag är fan sjuk i huvudet att hela retail är borta. Jag har en kill. Man, ifall inte vi vinner här, då kommer jag gråta. Jag kommer gråta, jag skojar inte. Okej, du har bra content till din YouTube alltså. Nej men det här är ju minst 400 000 visningar och en shoutout av Ninja alltså. På riktigt. Ah, okej. Du fattar. Best play in Sweden is going to... Super noob Swedish guy tries to be... Jag har bra det. Ja, jag skulle välja patet. Ja, jäklar, skulle du ta på sig då? Ja. Nice. Nu hör du mig bättre så. Ja, men jag hörde. Men bra, ska du ta på sig då? Ja, jag har gjort om mitt rum lite grann. Ah, shit. Vänta, jag har någon som är med mig. Har du en snubbe på dig? Jag hörde fotsteg alltså. Där. Äppan under. Längst nedanför. Magnanade. Det är två grabbar. Snyggt alltså. Jäklar vad det där skottet gjorde ont på mig dock. Satan, någon bara kom från ingenstans, en skitväske. Ja, granatgasset ska. Hallå du, ta min sniper här. Ta den här. Nu tar vi in mannen. Vart ska, du ser folk där framme, så den fighten inte ta dock. Det är en dum fight, ska vi ta lite till vänster eller? Typ hit också. De vill döda. Nej, det var två pers uppe alltså, men de är fet high ground. De fightas, när de står och hoppar, de kommer skjuta på oss. Ja, jag ska trycka... Ah! Träffa mig! Japp. Ja, då kommer vi pusha. Eller hur, vi ska man. Vem är det som är ovanför? Jaha. Alltså, det är så klart, det är så typiskt alltså. Han sitter fast. Sitter han fast? Ja, han finisher mig. Alltså, vad är det för människor vi stöter på alltså? Du var där. Ja, jag hoppas jag man. Lägg en Lars på väg nu, direkt. Ja. Folk är framme, som lite tur så kanske jag kan hamna i fight med. Alltså få dem att... Bakom dig. Ja. Ja, shit, jag trodde jag var inne i cykeln, så shit. Jaha, ja, de kul, nice. Lägg en nej som du ser. Så nära dig. Alltså vilka äckel, alltså vad ska man ens göra mot sådana liksom? Vi fick 13 kills. Ja, men vi fick 13 kills och så tar matchen ut sådär. Det är bara så tråkiga typer alltså. Okej, Eddie var tvungen att sticka. Men jag har precis läst en grej som jag ville hoppa in. Så jag hoppade bara in i första matchen när, vad heter den? Team Rumble. För jag ska kolla en grej. Jag har läst att det finns... Jag är inte helt säker, men jag tror att vi ska kolla. Det var ju Polar Peak så skulle man gå till. För här så ska man tydligen kunna låsa upp nästa stil för vår gubbe. För vår gubbe ser ut så här nu. Men om man hoppar ner här... Är det där fin eller är det kom så här? Jag har inte, alltså, inte spelat Team Rumble på ett tag så lite förvirrat. Men om man springer ner här så ska det finnas... Här, är det här eller? Jag tror det är här, kolla. Kolla, han är också... Exakt, kolla, det är nyckeln. Det är den alla ute efter. Blev vår gubbe pimpad? Fick vi alla... Allas gubbe blev pimpad, såg ni? Vad nice! Visst blev det, såg ni? Vi fick så här en massa... Nej, jag tog det i lava, kompis! Okej, cool. Så vi fick del 2 för den liksom. Häftigt. Jag tror, de har inte hittat den nästa delen än. Men jag antar att det kommer finnas typ en till nyckel eller någonting. Ni ser, vår nyckel där i ryggen har blivit lite så här starkare nu. Så att det verkar som det kommer finnas en typ till... Jag vet inte om man kan säga, nyckel eller vad man ska säga som man kommer kunna hitta. Som kommer låsa upp del 3. För del 4 är ju skitcool. Som är... Den har ju de värsta såhär, alltså det är ju värsta branden om brinner, alltså på riktigt brinner. Vilket verkar asfett. Så att, jag menar den vill man ju ha igen. Men jag vet inte, jag antar att det inte finns något sätt att få den nu, är den. Jag tror det här är typ såhär, det sättet vi kör nu är... Eller den vi har nu är liksom den man kan få tag på typ. Ni fattar vad jag menar. Medkit behöver vi inte ha för att vara helt ärlig. Den där kan vi göra så kan vi typ såhär... Det är någon som står och har fest med shotgun. Det är någon som hör vad som händer uppe. Det är någon som har tixar. Någon tixar ju sönder med shotgun. Det bara låter shotgun vara. Det är vad som händer. Folk brukar alltid tixa på mig. Eller har klagat på mitt tix. Jag sitter alltid och trycker på R-knappen. Så det är så här, håller det full av ammo. Sitter och reloadar. Jag vet inte, det är bara skönt alltså. Speciellt i Fortnite när man springer runt och bara landar överallt. Jag körde några matcher på Salty Springs innan. Innan jag fick reda på det här med... Mer man kan få dropp eller det där nya skinnet. Men det är så här uppgraderade skinnet, del 2.
Och jag droppade salty alltså. Och jag droppade salty så många gånger. Eller alltså 3 gånger. Och jag var såhär, okej, men jag droppade salty för att det finns folk där som såhär, nej, det är en nice fight, ni fattar vad jag menar. Men det var såhär varenda gång jag droppade där. Alltså typ så här två spelare någon gång, vissa gånger, alltså, en gång som jag droppade som inte ens en enda. Jag bara, okej, okay. Och det var såhär, det var nära bussen. Det är såhär, det är Salty Springs. Alltså förut, back in the day, så var det stället så poppis. Alltså alla landade salty. Eller inte alla, men det är såhär, de ställen folk var på, det var liksom så här, ja men kanske så här 7-8 pers salty. Ett helt stort gäng, vad heter det, som var i Tilted och sen, eller inte Tilted, innan Tilted, i Retail och sen typ så här Pleasant Park också, fett stora, stora. Jag vet inte riktigt var det är man, jag tror det är på baksidan man går in för att komma till fängelsecellen eller. Jag har aldrig varit där innan, så jag tror det är på baksidan man ska in. Vi går och kollar. Eller kan man slå sig ut här då? Kommer vi komma ut då? Nej då. Jag tror vi får gå upp kanske det. Jag ska visa, jag tänkte vi kan gå och kolla in fängelsecellen. Jag vill bara se hur den ser ut nu när nu fångarna brutit sig fri alltså. Kan vi komma ut här? Här kan vi komma ut. Slå oss ut här. Nej, men så att det var verkligen ingen i Salty. Och det är så här, för mig är det konstigt, för Salty är ändå ett fett stort ställe. Alltså det har alltid varit människor där när jag har spelat Fortnite alltså. Verkligen genom alla tider. Men nu är så här, Salty är här man går redan hem. Men nu är så här, Salty lite så här mer dött. Det är så här, det är ingen riktigt där. Och sen efter Salty så sprang jag runt. Jag sprang runt där i mitten av kartan ändå. Så inte överdrivet länge, men ändå länge runt ett tag. Här har vi stått alltså, här är fängelsegubben stått. Ja, okej. Okay. Coolt alltså, här är kedjorna lösa. Satan. Ja, vi får se vad som händer med storyn. Det låter spännande. Det är riktigt nice. Så att alltså så här, Salty är liksom mitten av kartan. Det är så här, det jag menar med att det är så här lite dött. Att det är så här ingenting som riktigt händer. Man springer runt och så här. Och jag tror att det är mycket för att det finns så många ställen i Fortnite. Att det finns liksom så här så många ställen man kan landa på. Så många ställen man var på. Jag tror att det förstör lite alltså. Fattar du vad jag menar? Jag tror att Fortnites karta har fått typ för många ställen. För de har bara lagt till sen, de har aldrig tagit bort ställen. Alltså det finns typ inte ett enda ställe man har tagit bort, eller hur? Visst jag inte... Eller? Visst finns inga ställen man har tagit bort, de har bara lagt till. Jag vill se det i alla fall. Vi ska gå och ta den här... Miniskölden ska vi göra, sen så tar vi ryften och drar. Eller kommer hinna bli slaktad av kartan. Jag hoppas vi inte har miniskölderna. Käka inte upp mig! Nice, vinner. Men alltså det är bara för många ställen på kartan. Dusty har de typ tagit bort. Lootly kommer inte om. Lazy. Alltså de har bara lagt till blocket. Va? Lagt till hela den här delen av till. Så de har aldrig tagit bort någonting utan att lägga till typ så här 3 nya ställen. Och det jag menar med det är att så här, spelarbasen är utspritt. Folk droppar väldigt olika. Alltså åker bussen rakt igenom så är det kanske någon som droppar Paradise. Typ en droppar Lucky, några Fatal, några Shift. Det är alltid många Tilted. Så att det blir så här väldigt... Väldigt splittat på det sättet. Finns någon rift här nere? Finns det fortfarande rift här? Jag är inte helt säker. Jag har inte varit och riftat här på fett länge. Men jag brukar aldrig gå förbi det här stället heller. När det är en fin med flygplan. För när vi kommer att fighta så kan vi... Kan vi göra det? Helt enkelt. Vad ska man vilja säga det liksom? Fan, han vill så. Alltså, han vet vart han hittar i alla fall. Så att det jag hade tänkt att fråga er är... För jag märkte verkligen det. Jag började tänka på det själv när jag droppade salt. Jag bara... Men vill man ha en ny karta då? Säg att de bara... Alltså inte lägga till en karta, för det tror jag inte att det är så bra, men att man, att de gör, alltså de typ atombombar den här kartan, eller på något sätt bara tar bort den, så att vi får en helt ny map. Alltså, det är så här, vi ska inte vara på samma område, utan bara helt nytt, allt det här bort, helt borta verkligen, och bara på nytt. För grejen är att jag tror inte det är jättebra att lägga till en till karta, för det jag tror som är risken då, är att, vad heter det? Jag tror man splittar spelarbasen. Alltså. Jag vet inte ifall det är den bästa av idéer. Fattar du vad jag menar? Vart är det? Varför gör du sådär, kompis? Alltså, jag tror man splittar spelarbasen. För tänk typ att ni sitter ett kompis och spelar. Och man bara sitter och köttar. Och så någon bara, men shit, vi kör gamla banor liksom. Och någon bara, nej men jag vill köra nya typ ökenbanor. Och så bara, nej men jag pallar inte att köra. Men du kör ny två eller så bara så här börjar man bråka något. Ni fattar såhär, eller tjafsa. Alltså såhär, det känns... Var han? Visst är han? Tack. Jag tyckte jag såg dem stå där i mitt rök, jag är inte helt säker. Jag hoppas jag får typ en sniper något kul så vi kan byta av mina skällar också. Nej, inte riktigt va? Okej. Okay. Där framme någon lila är en... Visst, det är något tråkigt också, eller hur? Ja, vilka boll alltså. Vi behöver roliga saker. Vi behöver såhär cool sniper. Där var fienden...
lång var det? Ja, det var det. Men så att jag tror att det är bättre att ta bort den här banan än att lägga till en till. Ja, såklart har en liten glider. Okej, för det är alla gliders, men det var så här drygt. Jag såg att det blev trädet, så var fett kuddad. 72, alltså kan vi sluta bli killstelad eller? Nej, men det är så. Killstelad i Team Rumble. Ja, varför inte? Okej, vart är fighten? Där är vi en boombox där uppe. Det verkar som fighten är bakåt. Jaha, det är flygplans fight. Fighten var här innan den försvann. Så jag tänkte på, man bara ska fatta ändå. Alla skulle bli fett. Alltså första typ 2 veckorna tror jag skulle vara... Jag tror de skulle... Ska vi landa tillsammans? Vad tror de det? Tack, kompis. Jag tror de första typ så här. Är det till? Åh! Jag blev skiträdd. Jag bara, nu då. Jag var inte beredd på den alltså. Men jag tror den första... Oh my lord! Jag är inte så här mot mig. Vart är du? Skönt. Nice. Ni fick den. Vi är ju kaos. Alltså, det här spelet, alltså jag glömt bort hur kaos jag spelat det här läget här. Jag har inte kört det på typ så här 2 veckor eller en vecka eller något. Men typ en vecka. Men det är ju total... Ja, det är total kaos. Jaha, det här planen som hoppar ur. Man borde inte kunna hoppa ur plan. Sitta med en plan så ska man sitta där tills man död. Alltså, det är nya regler, okej? Okay? Once you go plane, you never go back, alltså. Det är ingen idé att dricka mina minisköldar. Vi dricker dem sen när vi har fullt upp istället. Det är någon precis bara... Vi tar den här uppe. Oh, nej. Har vi bara laddat här? Tack kompis, jag vet inte vad han håller på med. Alltså vi har inte dött då. Kanske borde ta och dricka våra... Kanske ta borde dricka våra grejer och ta lilla kamp för att hålla streaken going alltså. Där fick vi dig Rokas, en bakom. Så att det vore skitkul ifall ni ville... Alltså jag kan inte träffa dem. Det vore skitkul ifall ni droppar en kommentar om vad ni tänker om en ny bana alltså. Nej, jag tror det skulle vara nice. För de första 2 veckorna tror man skulle säga sakna det. Eller då skulle man vara helt inte alltså taggad på det nya typ. Och sen typ om 1-2 veckor tror man skulle bara säga shit, de borde inte ha tagit bort kartan, de borde haft kvar den gamla. Men sen hade man typ säga, jag tror man hade valt alltså. Jag tror det, för tänk ändå mycket den här kartan hade sett tiden. Ena sekunden är det snö, andra sekunden är det dimma och zombies överallt. Alltså det är så här. Den här kartan ändrar sig fett mycket. Nej, kom tillbaka, ställ på livvanan igen, jag ber. Kan du, har vi fortfarande kvar lite bra så här, så jag ska bara, okej. Bra som slut. Nej men, hallå! Hallå, hur många kills hade du haft i fighten? Du är killstilla på allt alltså. Vilka är fiender, vilka är... Vem är fiender, vem är inte fiender i kaos? Nej, 40, jag vet inte! Nej, va? Nej, vi dog! Han dog för att vi blev fastnade av våra teammates. Vi hade 13 grammar på oss, jag visste inte vem som var vem. Vad kaos! Var det någon som såg vem? Alltså, jag blev sjukt förvirrad. Ah, tja kompis, tja. Men det är nästan bra att vi dog, för vi hade för lång tid mellan när vi fick vår payback på hans utavdina. Vi hade för lång tid mellan våra rotationer alltså. För alltså det är så här, kolla, för det problemet med det här, jag ska skjuta ner mig kompis, tack. Alltså problemet med den här Team Rumble är att det är någonting konstigt med sponsen. Alltså den, hur den spanar folk. Den spanar typ inte som man förväntar sig. Om det makes sense. Alltså den spanar inte typ så här där man tror att den ska spana en. Det är inte så att alla så här, det är inte så här, men fight den sista cykeln är Dusty Divot och spanar alla här, utan så här, vissa spanar typ 3 stycken människor spanar typ i den sidan där borta och typ 2 spanar där borta. Och jag tror det är så att det inte ska vara så många spelare på samma ställe. Men samtidigt är det skittråkigt för du borde verkligen inte dit på så där. Alltså wow, vad vi slaktar. Alltså först han som missar sniperskottet på oss bakom, vi bara turnar på honom och bara slaktar honom. Sen han som droppar ner på oss när jag typ håller på att ladda alla mina vapen. Ah jäkla. Nej, ett skott alltså. Det hade kunnat. Har vi någon till? Då har vi inte, har vi typ 13 grabbar bakom. Ha sett, fett sin. Åh, nu slaktad. Åh jäkla Lukas. Och du med uppe. Alltså jäkla vad det slaktas. Vart tar vi? Där borta.
Nej men fett coolt att jag gillar att gubben ändrades när man lost, alltså mitt in-game. Var tar vi Lucas? Nej då, vänta, han samma gubbe. Det är skitmånga av dem där. Åh, där! Nej! Okay. Alltså jäklar, vi får många kids. Är det andra döden alltså? 19-2, det är bra. Det är riktigt bra. Nej men jag tror det vore nice. Jag hoppas på ny karta, men jag tror inte det kommer ske på ett tag. Jag tror de kommer lätt hålla det, säg typ ett år till, så att när Fortnite har dött ut och ingen spelar längre, då släpper de nya kartan. Fattar du vad jag menar? Typ den alltså. Jaha. Ja, det var helt fel alltså. Det var jag som, jag trodde jag fick en tid alltså. Okej. Mannen, varför jag, Lucas, varför dödar vi Lucas hela tiden? Är det någon som dödar så mycket om Lucas alltså? Det där är fienden. Jag har ingen aning om som är fienden eller inte. Jag tror det är bara teamis. Alltså jag är, nej men Robert, alltså jag är så förvirrad. Kom igen, pika. Nähä. Jag står där lite chill alltså. Där! Det är han som har skjutit på sig igen. Titta fram. Tack. Och du med. Tack. Och sen dig. Okej, okay, inte tack då. Vill du? Du får skjuta tillbaka på sig, vet alltså. Det är ingen som stoppar det alltså. Åh, oh, jäklar vad vi träffade skottboll, men alltså. Det kändes inte som så få, men det gjorde vi. Okej, okay. Såklart när vi väljer att skjuta på typ så mycket sköld att det inte finns. Okej. Okay. Vi lever. Det är inte hur mycket. Nej! Precis vi ska sätta alltså. Precis vi ska få en liten dansmål på det alltså. Satan, 100. Jag bara 100 kills. 25 kills. Alltså ändå. Vi fick en fjärdedel av killsen. Och vi är liksom, vad var det, en tjugondel av laget. Det är snyggt alltså. Det är riktigt snyggt. Men det var en GG. Men nya gubbar, jag tycker om honom fett mycket. Han är cool. Men han är inte så snygg som jag hoppas på. Alltså han är nice, men han är inte så farlig snygg. Men det är shit vad kul alltså. Hur som helst, tusen tack för att ni kollat. Droppa en kommentar där nere om ni tycker om ny karta. Så syns vi i nästa video. Tack!